den utfördes för snart 20 år sedan. Sveriges mest fruktade brottsliga har sprängt kassaskåp. De har rövat svarta diamanter och kungliga juveler. Ja, det verkar som om ingen kan stoppa dem, Jönssonligan. Jag har en plan. Ja, men det är ju lysande en plan. Självklart. Guld är alltid guld. Här har vi dem, Jönssonligan! Med regissören också, Thomas Rydberger, välkommen. Tack. Hur är det? Jag tänkte att vi ska börja reda ut lite begrepp här. Sickan, sitter han fortfarande inne? Han har gått i barndom. Han går tillbaka till barndomen och han är fortfarande där. Ja, han sitter där han sitter. Ja, han sitter i säkert förvar. Just det, och vem har nycklarna? Ja, det är kodlås. Okay. Marie-Louise De Geer. Och nästa fråga, den här Sivan, vem är det? Det är Sickans lillebror, Sven Ingvar Jönsson. Och var är han nu? Han är säkert på Operan, han jobbar där. Han jobbar där? Han är påklädare. Så han kunde inte komma? Nej, för det de har föreställningen. Ah, okay. Berätta lite om honom som karaktär, Sivan. Han är en ganska hunsad person av sin mormor. Och lever ett liv, han älskar opera och jobbar på Operan. Och folk är ganska elaka mot honom. Men i vår film så får han en stegrande kurva att han slår sig fri från sitt förtryck från sin mormor. Och tar över alltihopa och blir ligans ledare. Vi kan väl göra så att vi tar och tjuvkikar lite grann. Jag spelar högt. Fasen också! Det är något kall på micken! Du fixar jag! Bra gjort, Vanheden. Ragnar kan man alltid lita på. 423. Och där var det. Det är snart 20 år sedan första kuppen och det är 5 år sedan den senaste. Alltså, är det fortfarande lika roligt? Det är roligt att förbereda. Sen är det jobb. Och det är 5 år sedan och det var väl med en viss bävan jag skulle komma i de där Doris-kläderna. Men sån här fodral med leopardmönstrat och så höga klackar. Och du är både pensionär och farmor? Jag är både pensionär och har blivit farmor. Ja. Så att, men det gick bra. Det, kom man i dem där så kände jag igen Doris. Vad säger ni andra? Roligt? Ja, den här ligan är ju kul att göra faktiskt. Om man har läggning för att göra lite tokiga gubbar så är det ju roligare att göra dem på film än att göra dem privat. Man säger så. Vad är det som är så roligt då? Ja, för det första så är det ju så här att både Thomas och Björn och Birgitta, vi har jobbat ganska mycket ihop. Och jag har ju en stor favorit här vid sidan om och det är Björn som jag tycker är underbar att jobba med. Och man ska heller inte förakta det manusarbete som ligger bakom. För utan ett bra manus kan man inte göra någonting och det är Björn som har stått för det den här gången. Alltså ni samarbetar, Björn och du Thomas och även du lite grann, Ulf och med på det här manuset. Berätta, hur kom det till det här? Ja. Du är huvudansvarig för manus. Sånt här är svårt att redogöra för, men personligen så tyckte jag att jag var lite sugen på en Jönssonliga. Och sen så blev det ett tillfälle när jag liksom inte visste vad jag skulle ta mig för. Och
hade jag en skojig idé som jag började arbeta på. Utan egentligen en tanke på att det skulle kunna komma så långt så att det skulle kunna bli en film. Man börjar ju lite grann försiktigt i alla fall. Men så småningom så tog det där form då. Och sen så fick Ulf läsa det och en producent kom med då. Vår producent för filmlands, Börje Hansson. Och han sa att jag skulle arbeta vidare på det där. Det var ju 5 år sedan förra filmen var. Är det så där att man får nästan lite abstinens? Nu måste vi nästan göra en film. Man längtar till de här karaktärerna. Ja, det tenderade till det hållet när vi började prata om det faktiskt. För att, det har ju trots allt dröjt 4 år. Alltså, 5 då. Men så då går det lite tid och så är man lite sugen på att göra något sånt där igen. Ja. Man lär sig för varje gång man arbetar med någonting så lär man sig också att det där skulle vi inte kanske ha gjort så, utan det skulle ha gjort så och så vidare. Men... Viktigast är att få fram ett bra manus. Ja, det är absolut det viktigaste. Jönssonligan brukar ju låna olika, Dr. Mabuse kommer från Fritz Lang, va? Johannes Brost har varit med och haft ståltänder, lite James Bond och så. Vad ska man tänka på här? Är det drottningens juvelsmycke eller vad? Finns det något sånt? Nej, vi har en... I så fall har vi en roll som är en biroll. En siciliansk maffialedare. Och då får man gärna tänka på Gudfadern om man vill. Det gör ingenting. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tackar. Tack.